fantastisk känsla när man sätter segel, när man skotar in dem, när man börjar känna drivet i båten. Hon svänger till lite grann, hon drar iväg, man känner balansen, styrheten. Det är oslagbart alltså. Det är världsklass. Min farfar var ju gammal djupvattenseglare. Han hade rundat Kap Horn ett antal gånger. Han stod i träskor på Corona och beslog segel när det blåste storm. Och morfar var redare, så att det finns ju liksom i generna ganska långt tillbaka. Jag kappseglar väldigt gärna. Jag har väl en 20-25 Gotland runt i ryggen. Kappsegling är en jättestor bit, naturligtvis. Lika väl som cruisingen. Jag menar, jag har ju gjort ett sånt där sabbatsår i Västindien. DNA till Arkonan, det ligger ju mycket i det här cruiser racer. Rita en ren resebåt, det kan nästan vem som helst göra med lite schyssta datorer till hjälp. Rita en ren cruiser där det inte är så viktigt att det seglar, det kan man också göra. Men att få en båt att kunna prestera på en kappseglingsbana och sen ändå kunna vara bekväm och mysig för familjen, det är ett knep. Min fru Eva och jag seglar ju väldigt mycket tillsammans. Vi seglar ju hela somrarna och det är klart att det har påverkat mitt sätt att tänka, eller vårt sätt att tänka när det gäller båtar. Det ska kunna seglas och hanteras på två personer i alla lägen. Jag menar, jag seglar ju idag en 46-fotare, bara Eva och jag. Och det, om någon hade sagt det för 20-30 år sedan, då hade man bara skrattat åt dem. En väldigt viktig grundpelare, det är ju att båten är lätt. Ju lättare båt du har, ju fortare går det och ju bättre egenskaper får du. Det är ju därför vi har börjat att jobba med kol idag. Vi har ju jobbat med riktade vävar och vakuuminjicering i många år för att få båtarna lätta. Nu börjar vi jobba med kol för att få dem ännu lättare. Jag kan berätta lite bara snabbt om filosofin med Arkona 465 som är helt byggd i kolfiber. Det verkar knasigt kan man tycka på en cruiser racer. Ja. Men den som ska racea, han har en båt som är lättare än de andra, snabbare än de andra. Han får böta lite mätmässigt, men han kommer ha en båt som är ruggigt snabb. Den som ska cruisa, vi skickar ju iväg massor med båtar till Västindien och jorden runt varje år. Och vi ser ju hur de är lastade ner så att de flyter ju som anker. Genom att göra båten några hundra kilo lättare från start, då har vi givit utrymme för all den här extra utrustningen. Så att vikten på båten, det är en nyckel. Men sen är det naturligtvis alla de här bitarna att få en sittgrund som fungerar både för cruising där du ska kunna nå allting själv eller racing där du ska vara massor med folk i sittgrunden. Våra båtar är ju sprungna ur en idé som vi har, vi som seglar. Vi sitter och seglar en båt och tycker att det var några centimeter för långt till ratten. Då korrigerar man det till nästa båt, eller ett litet fotstöd där, eller lite lättare att nå vinschen där, och så vidare och så vidare. I vår process så är vi ju med hela tiden. Vi fräser ju förvisso våra pluggar också. Men när vi har fräst däcket, då går vi och sätter oss i den här frigolitmodellen och känner på grejerna. Och det är mer än en gång som jag har varit där med motorsågen och sågat och ändrat och sagt att så här vill jag ha det. Den här mänskliga handen, den tror jag tappas bort på många större företag. Jag tycker dels att det är väldigt vackert med de här lamellimmade, snyggt frästa, lackade listerna som man har. Det är också en väldigt praktisk grej. Jag menar, när båten kränger 30 grader och du dansar in i en sån där hörna som är mjukt rundad så kanske du får ett blåmärke. Är det en vass hörna som är väldigt populär idag, ja, då går du sönder. Trivselkänslan är väldigt viktig. Det är inte alltid som det som i Medelhavet här i Sverige. Va? Och då är det skönt att få lite varma, mysiga, ombonade inredningsmaterial. Och mahognen är ju ett väldigt klassiskt och väldigt bra båtbyggarmaterial. Vi använder kajamahognen som är den bästa mahognen. När jag frågar killarna på lacken hur många lager lackar ni? Vi lackar tills det är klart, säger de. Ja,
alla våra nya moderna båtar är ju fockbåtar, alltså bara stor och fock. Röstjärnen ute i skråsidan, du kan alltså inte föra en överlappande gen. Va? Och det är för att det ska vara lätthanterligt, du ska inte behöva ha en gigantisk segelgarderob. Och då blir segelplanet högt och effektivt. Så du känner igen en Arkona på fjärden, du ser alltid det här höga, fina, effektiva segelplanet. Det är snyggt. Snyggt och snabbt.